Du är min förebild. Nej. Jo, men allvar. Alltså personer som dig är min typ av förebild. Sådana som har allting och som alla stöttar och livet är lätt. Det är ingen förebild för mig, för det är för lätt. Den som säger livet är rätt ljuger. Eller hur? Yeah. Good luck. Eller hur? Hej, Narges. Cecilia. Vad fick dig att börja spela fotboll? Och vad var det du fastnade för i fotbollen? Jag har alltid varit en sporttjej. Jag har gillat alla sporter. Så jag kommer ihåg i skolan så spelade jag basket, fotboll, handboll, allt som hade med sport att göra. Så jag tror det var lite av en slump att det blev fotboll. Men jag har en bror som spelade fotboll innan. Och det var min förebild och jag skulle göra allt som han gjorde. Så vi hade en tävling i skolan, en fotbollstävling, och då var det en tränare som såg att jag var lite duktig, så han sa kom och träna med oss en dag. Så jag gick dit, min bror följde med, och då tyckte jag det var jättekul, och sen dess har jag varit fast. Ja, vad härligt, alltid bra att ha någon i familjen. Ja, och spelar du fotboll? Ja, såklart. Vad fick dig att börja spela fotboll? Det var många anledningar faktiskt. Men det största var min pappa. Han älskade alltid att spela fotboll. Men han kunde inte för att han har astma. Och att jag såg att tjejer i mitt hemland, de får inte spela. Nästan aldrig. Så det var det som jag fick med mig. Jag måste börja nu med det. Jag måste visa. Har du någon gång haft problem med personer som motarbetat? Att jag ska spela fotboll? Du ville satsa på fotbollen. I så fall varför? Alltså jag har inte haft problem, absolut inte på samma sätt som du kanske har haft, men jag har fått kommentarer typ okej, när ska du sluta spela fotboll, räcker det inte, när ska du börja med skola och är det inte viktigare? Och jag ska stanna upp lite där med skolan, för det har alltid varit prioritering nummer ett, att det har alltid varit det första. Och det har alltid varit ett krav från mina föräldrar att så länge du sköter skolan så kan du få spela fotboll. Men jag har fått höra olika kommentarer och mycket från mitt hemland i Bosnien så har det varit kom igen, du kommer sluta spela fotboll snart och det räcker. Och medan jag alltid har haft okej, jag ska bli fotbollsproffs. Så det är först typ nu de senare åren som de har förstått att okej, shit, du är duktig. Vi kan kolla på dig på tv. Och det är nu de verkligen har börjat stötta och skicka sms och ringa och bry sig och fråga mamma och pappa och hela tiden. Själv då? Alltså jag har den tyvärr från min närmaste till och med. Min mamma, mina syskon. De är jätteemot att jag spelar. Och det är på grund av min kultur. För att kulturen säger att tjejer absolut ska inte idrotta. Inte heller, alltså absolut inte. Det är verkligen ett nej. Och jag är den enda i släkten som har börjat med det. Då får jag liksom varje dag nästan kommentar och varför går det, men sluta nu. Och att varje gång jag skulle cykla till träningen, då jag gömde mig under mössan, under luvan, så att ingen skulle se mig, för att jag cyklade förbi några släkts hus. Så jag var alltid som tänkte, oh my god, nu kan det att någon kommer ut. Jag måste liksom täcka mig verkligen, ingen ser mig. Och så när det blir sen på kvällar, jag var liksom verkligen vid dödssituation. Jag var oh shit, nu ska jag gå hem, vad ska jag svara? Vad ska jag säga? Så det var verkligen svårt för mig. Men har du känt att typ, har du blivit ledsen av det? Och att såklart jag förstår att du har blivit ledsen, men har du fått dig att vilja kämpa ännu mer? Ja, såklart, det är det som ger mig. Jag tar det så positivt. Jag säger, så länge de säger nej, jag ska säga att jag kan. Jag visar dem. There's no second guessing, I can be myself. You understand so well. But I don't care what they say. Diving in anyway, you make me so bold. You make me so bold. Hur är det för tjejer idag, inom fotbollen idag, till skillnad från när du började? Alltså jag är lite som dig, typ att säga någon nej då. Säger jag ja. Det är kört. För då, det är det värsta du kan säga till mig. Du kan inte. Eller nej, du ska inte. För då ska jag verkligen och jag ska verkligen kunna. Så när jag var yngre så jag tänkte aldrig på att tjejer inte skulle spela fotboll. Eller killar hade det bättre. Utan, så det var bara självklart för mig. Att varför ska inte jag... Det är väldigt sällan jag ser typ negativa grejer. För någonting jag själv gillar.
Jag ser oftast lösningen, det positiva och väldigt så här målmedveten att dit ska jag. Alltså jag bryr mig inte om det finns någon som säger nej. Men om jag jämför med det som finns idag och tittar tillbaka på när jag var yngre, så finns det stora skillnader. Och vi har Sverige. Jag är väldigt tacksam för att jag är i Sverige och att jag är född i Sverige och att vi får de möjligheterna som vi har här. För att vi har helt andra förutsättningar kanske från din kultur eller faktiskt från min kultur också hemifrån. Att vi har så mycket bättre förutsättningar och folk som tror på oss och folk som vill utveckla oss. Det finns mycket kvar att göra tror jag, men jag tror absolut att vi är i ett land där vi har mycket möjligheter och där vi kan drömma. Okej, nu kommer vi till min favoritfråga. Hur är det att vara som ett proffs? Det är lite som samma som förra svaret, att när jag är i någonting som jag älskar så tänker jag inte faktiskt på att jag är där eller jag bara gör det. Det är svårt att tänka att man är en förebild och att man är ett proffs och att det typ det man älskar att göra är faktiskt ens jobb. Så jag tänker inte på det sättet, utan jag är bara otroligt tacksam över att jag får vakna upp varje morgon och få göra det jag älskar och typ kunna säga att det är mitt jobb. För jag fattar inte att det är mitt jobb. Det är så coolt. Alltså tänk att jag åker med landslaget och får uppleva olika länder och mästerskap och bo på fina hotell och det var helt sjukt. Vill du bli fotbollsproffs? Varför inte? Vem vill inte? Det är väl kul ju. Ja. Kolla själv, du har så många upplevelser. Som att om man ska skriva, det blir en hel bok. Ja. Varför inte? Ja. Jag vill också att alla ska se mig som en förebild. Verkligen, men du är min förebild. Nej. Jo, men allvar. Alltså personen som dig är min typ av förebild. Till alla ungdomar där ute som kämpar mot ett eller annat, fortsätt drömma, fortsätt tro på dig själv, så kan ingen stoppa dig. Nu vill jag också avsluta det med att säga att snälla ni kära föräldrar, blanda inte fotbollen med er kultur. Låt flickorna göra det de vill. Stoppa aldrig dem, för att om man stoppar ungdomar kommer de inte komma någonstans. Vill man så kan man. Låt dem göra det de vill.